Latif var en soldat som fick bli en dubbelgångare åt Saddam Husseins son. Han fick ändra sina tänder, sin kropp, allting för att likna honom. Och han fick då åka till de farliga platserna. Och skulle han rymma så sattes hans familj i fara. Och han fick uppleva många sjuka saker. Men hur lyckades han bli fri? Och hur gick det egentligen till? Låt mig få ta detta ifrån början. ...1987 i Iran under kriget. Så var Latif en soldat och var med i kriget. Och han såg sina vänner bli skjutna varje dag och var själv nära döden många gånger om. Han hade många syskon som han älskade väldigt mycket och han ville absolut inte förlora dem. Så de var hans styrka för att orka fortsätta. En dag så blev Latif kallad till generalen och då hade han fått ett brev ifrån Saddam Hussein. Och han blev väldigt förvånad för han gillade inte honom överhuvudtaget. Och det stod i brevet att han skulle komma till ett hotell där Saddam Husseins son var. När han väl kom fram till hotellet så var Saddam Husseins äldsta son där och kom gåendes emot honom. Och han hette då Uday Hussein. Han var ingen person som någon gillade överhuvudtaget. Han gjorde väldigt hemska saker som jag inte ens vill nämna här. Han var en person som fick sin vilja genom alltid vad det än var. Och det har varit så ända sedan han var ett litet barn. Men Saddams son sa till Latif att vi ser likadana ut. Många kan ju tro att vi två är syskon. Och sen började de gå till ett rum. Och det frågade Latif om han skulle vilja bli Saddams son. Och de sa att du ska få vara mig. Du ska vara min dubbelgångare. På de platser som jag inte vill åka till eller som är farliga för mig får du åka till istället. Men Latif frågade om det var okej om han slapp göra det för han ville verkligen inte göra det. Han sa att jag är ingen skådespelare, jag vet inte hur jag ska göra, hur jag ska bete mig, jag kan inte fixa detta så kan jag få slippa detta, tack. Men Uday gick fram till sitt skrivbord och sa, nej, du kan inte skippa detta. Och slängde in Latif i ett litet rum som var 1x1 meter stort bara. Väggarna var målade i rött. Lampan i rummet lyste även rött. Så även om du blundade så såg du bara rött. Så det var ju väldigt jobbigt. Och utanför rummet så hörde du folk som skrek av smärta eller grät. Och efter 7 dagar så började Latif få panik. Han ville komma ut därifrån. Så han bad till Gud om hjälp. Så efter 7 dagar så öppnades dörren upp. Och där stod Uday igen. Och han frågade honom, aha, accepterar du detta eller inte? Accepterar du inte så skickar jag hit dina systrar och gör saker med dem som kommer att förstöra hela deras liv och sen kommer jag döda dem framför dig. Så Latif hade ju inget annat val än att göra det. Så han fick komma ut till hotellet igen. Och då kom det fram en kille till honom som hette Munem Hamed. Och han skulle då visa honom var han skulle bo någonstans. Och rummet han var på, det var väldigt lyxigt. Allting var det dyraste av allt. Klockor, sprit, kläder, sängkläder och så vidare. Så det kändes ju väldigt fint, men samtidigt kändes det ju som att sitta i ett fängelse. För nästa dag när Latif vaknade upp så ville han ringa sin mamma och säga hur han mådde och att de inte behövde vara oroliga. Men telefonen fungerade inte. Då berättade Munem att vi har berättat för din familj att du är död. Du existerar inte längre. På pappret så är du död. Så från och med idag så är du Uday. Du är Saddams son. Sen kom det in 2 läkare till Latif. De kollade hans längd, hans hudfärg, hans vikt, allting på honom. Och de undersökte honom då i 2 timmar i sträck. Men de sa inte varför och de svarade inte på några frågor heller. Sen fick han gå till en tandläkare och de skulle fixa alla hans tänder. Så de såg ut exakt som Udays tänder. Så de förkortade vissa tänder, bytte ut några tänder, flyttade några tänder framåt och några tänder bakåt. Och sen började träningen. Latif fick se videos på Uday när han gick, hur han drack, hur han rökte och allting sånt. Och han blev tränad hela dagen av 2 andra som berättade att nej men gör så här istället, förbättra på detta, tänk på detta. Och det höll på så i 4 veckor i sträck varje dag. Och till slut så fick han på sig en dyr kostym. Han visste inte varför, han skulle bara ta på den. Då fick han reda på att han skulle träffa Saddam Hussein. De skulle se ifall
kan vi lura Saddam Hussein att detta är hans son. Och Latif tänkte att skulle detta misslyckas så antingen blir det dödsstraff eller livstidsfängelse. Så han var ju väldigt nervös. Men Latif gick och ställde sig framför Saddam Hussein. Och Saddam tittade upp på honom. Sen tittade han ner igen och fortsatte att arbeta. Så Latif kände att han vet att jag inte är Saddams son. Och började skaka i hela kroppen. Sen går Saddam runt honom. Kollar noga på honom. Och säger till honom att Gud har gett mig en tredje son. Och förresten, en viktig sak till. Gör mig aldrig arg. Så Saddam visste redan om att Odeh skulle ha en dubbelgångare. Och efter en vecka så började det riktiga arbetet. Nu skulle Latif åka till en fotbollsarena och dela ut medaljer till spelarna. Och Odeh ska kolla till Latif innan han åker för att se om han verkligen kan spela honom. Men Odeh kommer även in med ett järnrör i handen och tittar väldigt intensivt på Latif. Så det blev en väldigt stor press och mycket oro. Så Latif började ge medalj till en kille i rummet. Men de sa till honom att rör inte dig så snabbt. För Odeh han rör sig nästan i slow motion. Men Latif han var så nervös. Så han råkade skratta till. För ibland när man känner sig instängd så kan man skratta för man känner sig obekväm. Har du varit med om det? Jag har varit med om det. Men detta var ett väldigt stort misstag. Och Odeh reser sig upp, klappar sakta och ler emot honom och säger jag skrattar inte så där. Varför skrattar du så? Och går fram till Latif och slår honom med järnröret över hela hans kropp och skriker åt honom. Varför skrattar du så? Jag skrattar inte så! Och kallar honom för många olika ökena. Sen går Odeh utifrån rummet i ren ilska och kastar stolar omkring sig. Efter detta så får Latif klä på sig och ska nu åka till fotbollsarenan och göra sitt arbete. Men det finns ju en stor chans att han blir skjuten av folk som inte gillar Odeh. Eller gör han fel så dör han själv och även hans familj. Så pressen var ju något enormt. Så Latif fick blunda och tänka om och om igen. Jag är en skådespelare, det är bara en scen. Jag är en skådespelare, det är bara en scen. För att då lugna ner sig, för han var så rädd att han var på gränsen till att svimma. Så sen gick han ut och betedde sig precis som Odeh, rökte som honom, rörde sig som honom. Och han låtsades precis som att han var med i en film och han spelade honom. Och han kände att detta gick nu väldigt bra. Och sen åkte de vidare till hotellet igen. Men då kom Odeh fram till honom. Och han visste inte vad som skulle hända. Ska jag få leva eller ska jag få dö? Odeh tittar väldigt intensivt på honom. Och säger till honom att jag tittade på dig i 2 timmar i sträck. Mycket bra jobbat. Du gjorde bra ifrån dig. Så det var ju en väldigt stor lättnad för Latif. Så Latif levde i lyx. Åkte på fester och kopplade av. Men samtidigt så kände han en väldigt stor press och mycket oro. Nu hade Latif levt som dubbelgångare i 11 månader och skulle åka till ett hotell och fira med armén att kriget var nästan slut. De kom till hotellet och allting verkade normalt och Latif tänkte inte så mycket mer på det. Men då kom det en person bakom Latif med ett gevär och började peppra skott emot honom. Och till slut så träffade ett skott i axeln på Latif. Så han trillade ihop och hans livvakter började skjuta tillbaka så det blev som ett litet krig. Och det kom fram fler och fler personer som började skjuta emot Latif. I och med de trodde ju att det var Odeh. Och Latif han skakade och han var livrädd för detta för han hade aldrig blivit skjuten innan. Han trodde att han hade klarat sig från just detta som han var livrädd ifrån första början. Sen tog vakterna Latif till bilen och körde därifrån. Och efter han har vilat sig och återhämtat sig så ringer han Saddam. Och han frågar om kan inte jag få träffa min familj för jag saknar dem väldigt mycket. Och han gick med på det. Så de fick träffas i 30 minuter. Så de träffades och det blev ju väldigt känslosamt i och med de trodde ju att han var död. Och Latif, han berättar hur det ligger till. Men de får absolut inte säga det till någon, för då kommer hela familjen att dö. Men de hade det trevligt och det kändes ju väldigt bra. Sen efter det så träffade Latif och Odeh, och de skulle ha en liten semester en helg och
dricka några drinkar och bara koppla av helt enkelt. Men då såg de två stycken som stod där och gifte sig. Och Odie ville då ha tjejen till sin svit, även om hon precis var nygift. Så det blev ju ett himla liv ifrån mannen. Och kvinnan ville ju inte vara med honom heller. Ingen av dem gillade Odie överhuvudtaget. Men Odie brydde sig inte om någon eller någonting. Så de gick till hotellet och Odie, ja, ni vet vad han gjorde med henne hela natten. Och vakterna höll hennes man så han inte kunde göra någonting. Och Latif, han var så arg. För han fick sitta utanför och lyssna på detta hela natten. Han ville bara gå in och få ett slut på det hela. Men då visste han ju att då skulle de dö. Men till slut så orkade inte kvinnan mer. Så hon hoppade ut ifrån rutan från tredje våningen och tog sitt liv. Så Odie var verkligen en hemsk människa. Och Latif hatade honom mer och mer för varje dag. Men hur ska han kunna bli fri från detta? Vi får se. Nästa dag kom hennes pappa till Odie och hotade och skrek på honom för vad han hade gjort emot hennes dotter. Men Odie skyllde allting på Latif för att det var han som hade gjort detta. Men då spottade pappan på Odie. Och då kastade Odie pistolen till Latif och sa till honom, skjut honom. Men det vägrade Latif göra. Så han skar sig i handleden och sa att jag dör hellre än att döda någon oskyldig. Då blev Odie så arg att han sköt pappan och skrek åt Latif att du är en död man, du ska lyda mig och inte säga emot. Senare vaknade Latif upp på sjukhuset och de hade fixat hans handleder så han inte förblödde. Men han ville hellre dö för han ville inte leva detta livet längre. Varje dag så följde bomber i Irak och Latif visste att nu är slutet nära. Snart slipper jag detta. Men han fick på sig en skottsäker väst och skulle åka till en tv-studio och prata där. Men det var ju väldigt farligt i och med det var krig och alla var ute efter Odie. Men de körde iväg. Men efter ett tag så stannade bilen och det kom 4 personer från olika håll och började skjuta emot bilen. För de skulle döda Odie, för de trodde ju att Latif var Odie. Och alla livvakter dog en efter en. Och de började även kasta handgranater emot bilen. Så Latif, han fick splitter ifrån granaterna på sig. På sina armar, på sitt huvud, ja, överallt. Så nu visste han att slutet är nära. Så han bad till Gud om hjälp att kunna bli fri. Och sen svimmade han av. Och sen vaknade han upp på ett sjukhus. Och där stod Odie och tittade på honom och skrattade åt honom. För han fick ta all skit som han hade skapat. Sen sa läkaren till Odie att vi får kanske ta väck Latifs lillfinger för det är så pass skadat. Och då blev Odie så rasande att han satte pistolen emot läkarens huvud och sa, förlorar han sitt lillfinger så måste jag med ta väck mitt lillfinger och det vill jag inte. Så förlorar han sitt lillfinger så får du ett skott i huvudet. Men Latif klarade ju sig. Men han började bli mer och mer deprimerad för han ville inte leva detta liv. Nu började livet bli normalt för Odie igen. Så han började som vanligt med kidnappningar och mord och massa hemska saker igen. Och när de var på en fest så ville en tjej gå ut med Latif och ha det lite roligt. Men Latif ville inte och blev sur och bara gick ut därifrån och gick till hotellet och la sig. Men nästa dag så vaknar Latif upp av att vakterna väcker honom och de sparkar ut honom ifrån rummet. Och han visste inte, vad har jag gjort denna gången? Och de leder honom till ett rum där Odie är och han säger till Latif, jag ville bara att du skulle koppla av lite, men du lyssnar inte och du säger emot mig, så nu ska du få straffas istället. Så de tog Latif till ett rum och slog honom med järnrör och andra saker tills han började blöda överallt. Och han fick även springa utomhus på dagen när det var som varmast och samtidigt så piskade de honom. Och han fick varken mat eller vatten heller. Och han fick absolut inte stå stilla eller pausa för den delen heller. Och detta fortsatte i 21 dagar i sträck. Både på natten och på dagen. Det var inget uppehåll. Så han fick väldigt lite sömn. Sen kom Odie till honom och frågade om han ville komma ut och ha lite kul. Men Latif tittade bara på honom och svarade inte honom.
Då fick han en kniv emot sin hals och han frågade samma sak igen. Och då sa Latif till honom att döda mig, snälla. Då spottade Odi på honom och sa till honom, åk till din familj istället. Så de körde Latif till hans familj och kastade ut honom från bilen ner på deras trappa. Så hans familj fick bära in honom för han hade så ont så han kunde inte ens stå på sina egna ben. Och de började tvätta honom och fixa såren på honom och alla grät. Så det blev väldigt känslosamt. Och Latif sa till sin familj att vi måste fly för annars kommer Odi tillbaka. Men hans pappa sa att jag föddes i Irak och jag ska dö i Irak. Men Latifs lilla syster sa till honom att du kan rymma, vi klarar oss och du kommer med klara dig. Så det gav honom väldigt mycket hopp. Han hade två bilar som såg likadana ut som de Odi körde med. Han hade även fixat pengar, pass och en pistol fall ifall han behövde det. Men precis innan han skulle åka så ringde telefonen i bilen och det var Odi. Och han sa till honom att kom till festen här ikväll. Jag vill att du ska komma. Och Latif han vågade inte säga nej. För han visste att då kanske någonting händer med min familj. Så han fick skjuta upp planen med att fly och skulle åka dit på festen. Så när han satt inne på festen så kom Odi in i rummet och han höll i ett järnrör. Och han slog ner två stycken personer och bad dem sitta på knä. Samtidigt som han stirrade väldigt intensivt på Latif. Så Latif han visste att jag kommer inte levandes ut härifrån ikväll. Sen gick han fram till Latif och sa till honom att ikväll händer det. Och sparkade honom i magen och gick iväg. Och då passade Latif på att gå därifrån. Han gick med snabba steg och skulle gå emot hissen. Och samtidigt bakom sig så hörde han Odi skrek efter honom. Och han skrek då att Odi, var är du någonstans? Kom fram, jag vill bara prata. Nästan lite som en skräckfilm. Så Latif kom till hissen och tryckte på knappen om och om igen. Men dörrarna stängdes inte och Odi kom bara närmare och närmare. Och till slut så såg han Latif och började skjuta emot honom. Och till slut så träffade han honom på hans högra axel. Och han fortsatte att skjuta för han ville ju döda Latif. Så Latif plockade fram sin pistol och började skjuta tillbaka. För han tänkte att jag hoppas att jag kan få en bra träff så jag kan sticka härifrån. Men då går hissen ihop och börjar åka neråt. Och sen började Latif springa utifrån byggnaden och hörde pistolskott swishade förbi hans öron. Och till slut lyckades han hoppa in i sin bil och köra därifrån. Och efter 20 minuter så kom han till en tull. Det var tullen som ledde utifrån Irak. Men vakterna där kanske arbetade för Odi. Men då kom han ju på idén att jag kan ju låtsas att jag är Odi. Så han tände en cigarett och satte sig precis som Odi sitter när han åker bil. Men ena vakten, han var inte övertygad om att han var Odi och sa att du åker ingenstans. Så de kollade noga på honom, tittade väldigt länge, väldigt intensivt och Latif blev mer och mer rädd. Men sen sa de till slut, okej, du kan åka. De trodde verkligen att han var Odi. Så nu var han äntligen på fri fot och han flydde till Turkiet. Och Odi bad Latifs föräldrar att ringa honom och be honom att komma tillbaka igen. Men de vägrade ju såklart göra det. Och då sköt de hans pappa. Och Odi Hussein han dog 2003 av amerikanska trupperna.